Ja, Jörgen, vad säger du om de första dagarna här i Marbella? Jo, det känns jättebra. Vi har haft kött på tufft här nu, 5 pass här på 2,5 dag. 4 fotbollspass och ett gympass, så att det känns bra. Idag har vi lite kortare träning och då lite mindre belastande och ett pass idag bara eftersom vi har match imorgon då. Men det känns bra, det är ju en fantastisk anläggning och jättefina planer och hotellet är bra och så vidare. Vi har inte sett solen jättemånga gånger än så länge, men det överlever vi. Den kommer lite senare i veckan här, ska vi, har vi hört talas om, så att det blir bra. De flesta gubbarna har varit med, vi har några små grejer, men i stora hela så de flesta spelarna har kunnat köra de flesta passen, så att nej, det har varit jättepositivt hittills. Hur känner du att omställningen varit från plast till gräs? Den är ju som den alltid är, lite ovant i början. Först i början, första ett eller två passen är det väldigt mycket entusiasm och glädje att komma på gräs och hela den packen. Men sen är det lite fysiskt annorlunda belastning. Fötterna tar ju lite stryk, kroppen tar lite stryk för att det är lite annorlunda. Underlagsskifte påverkar alltid lite. Då går man ner lite grann och sen går man upp när man blir mer van vid det igen. Så att det har varit bra, det är ju kanonfina planer här, så att det finns absolut ingenting att klaga på där. Och i morgon väntar match, hur går tankarna inför den? Nej, men det blir kul, vi fick ju skifta här på motstånd då. Möter Tromsö istället för Brand då. Tromsö är bra lag, mittenlag, norska ligan. Gjort bra resultat här, spelade 1-1 senast mot Lilleström här för några dagar sedan med mer smak. Ett passningsorienterat lag, många individuellt skickliga spelare, 3-4-3 formation, mycket spel nerifrån i speluppbyggnad och så vidare, så att det blir en bra värdemätare för oss, så att det känns bra. Hur tänker ni med speltid? Det ska ju spelas 2 matcher här under lägret. Det ska vi göra. Vi får se lite grann på belastning och så vidare. Vi kommer inte att matcha runt så att alla spelar lika mycket. Så det kommer vi inte göra. Men vi kommer såklart ta en viss hänsyn. Framförallt en hänsyn till vilka, hur folk känner sig. Och om de har några känningar och så vidare. Då kanske vi matchar dem lite mindre. Då. Så får vi se. Imorgon, vi har inte bestämt något lag igen där, men det blir bra. Vi har ju 2 matcher på oss och testa ut en del grejer, så att det är bra.